God morgon och välkommen till Sydnytt. Överfyllda förläggningar, smuts och hopplöshet väntar de ensamkommande flyktingbarn som avvisas till Malta. Sydnytt kan idag avslöja under vilka förhållanden de avvisade barnen lever. En tidigare anställd vid ett av Malmös transitboende reste till Malta med en kamera för att träffa ungdomarna som hon jobbat med. Flera hundra sängar i en utkyld flyghangar. Det är vinter på Malta och 11 grader. Bakom tygskynken försöker människor ha ett privatliv. Bland dem finns flera ensamma flyktingbarn som avvisats från Sverige. De tänkte mig till Kopenhagen och vi tänkte där för airplane. Men de frågade mig och vi kom där. När vi kom airboat i Malta. Jag tell dem att jag kan inte live där. He say go, go, go. You see that? You have to go. Sara Wollin träffade Noureddin när han bodde på ett transitboende i Malmö och såg hans och de andra somaliska pojkarnas stora rädsla för att skickas tillbaka till just Malta. Så jag träffade fler och fler ungdomar som kom till mitt jobb som också hade varit på Malta och berättade exakt samma historia. Så att någonstans så kände väl jag att jag måste åka dit och se vad det är de berättar om liksom. Enligt den så kallade Dublin-förordningen ska flyktingar som inte får asyl avvisas till det EU-land som de först kom till. 30 barn från Somalia som levt i Sverige har under de senaste 2 åren fått avvisningsbeslut till Malta. Men bara 6 har rest tillbaka. 5 väntar ännu på sitt avvisningsdatum. 1 har återvänt till Somalia och 18 lever under jord. Många av dem har försvunnit från sina svenska boenden nyligen.